Idag ska vi prata om mänskliga behov. Och våra mänskliga behov kan man säga är våra sanna drivkrafter. Så när jag coachar och sättet som jag lever mitt liv på handlar väldigt, väldigt mycket om min förståelse och min insikt om mänskliga drivkrafter, mänskliga behov. Vad vi än gör så gör vi det av anledningen att förflytta oss iväg från obehag och närmare välbehag. Allt. Ingenting vi gör, gör vi av någon annan anledning än att flytta oss ifrån obehag till välbehag. Och ett sätt vi gör det på är att vi säkerställer våra mänskliga behov. Alltså som en checklista på vad vi faktiskt tycker är viktigt. Vad vi måste ha för att känna välbehag. Hygienfaktorer. Vad vi behöver ha närvarande eller uppfyllt för att vi ska vara okej. Man kan kort och gott beskriva våra mänskliga behov i 6 rubriker. Och den första behovet eller och rubriken skulle man kunna kalla försäkran. Vi har alla behov att med säkerhet veta att vi kommer att överleva, att vi kommer att ha mat på bordet, att vi har en trygg anställning, att vi är älskade och kan få älska och så vidare. Försäkran är oerhört viktigt för vår mänskliga överlevnad. Paradoxalt, nummer 2 i våra behov är variation. Så lika mycket som vi känner att vi behöver försäkran behöver vi också variation. Vi behöver känna att livet har mer än bara en absolut förutsägbarhet. Så vi behöver äventyr och glädje och en viss element av osäkerhet för att balansera upp det förutsägbara. Nummer 3 av våra mänskliga behov är signifikans. Att betyda någonting för en själv och eller andra människor. Vi behöver känna oss meningsfulla och viktiga. Vi behöver känna oss som individer. Och motsatsen till det då, nummer 4, är att tillhöra. Lika viktigt som det är att vi är signifikanta, att vi har en betydelse som individ, är det också viktigt att vi har ett tillhörande, att vi känner att vi tillhör en grupp. Och riktigt djupt i det tillhörande är även kärlek. Alltså att vi kan älska och att vi blir älskade. De här 4 första ser i regel alla människor till att uppnå, att uppfylla. Spelar ingen roll hur vi än gör. Faktum är att det är väldigt svårt för oss att fokusera på mode och Thailandsresor och pensionssparande och karriärer och yoga och meditation och så vidare och så vidare. Om inte de här 4 behoven först och främst är uppfyllda. Det finns liksom inte riktigt utrymme att fundera över pensionsfonder om jag inte känner att jag är, du vet, på en hälsosam nivå av att vara signifikant, viktig, betydelsefull för mig eller andra. Eller om jag inte har en försäkran om att det finns en morgondag värd att leva. Eller jag har inte ett jobb att gå till, eller jag har inte en familj att älska eller sådär. Heller är det svårt att fokusera på pensionen om man känner att man inte har glädje och upplevelser och ombytelser i variation. Så de här 4 första behoven driver i regel alla människor, och alla människor ser till att möta dessa behov. De sista 2 är oftast den där hemliga ingrediensen som ger oss ett mer uppfyllt och glädjefyllt liv. Det är inte alla som lär sig att tillgodose de behoven, men när vi väl börjar göra det, det är då vi låser upp nästa nivå av glädje och lycka. Så nummer 5 bland de här behoven är personlig utveckling. Allt som inte är under utveckling är under avveckling. På svenska brukar vi säga att vi lär så länge vi lever. Och jag tycker att tvärtom kanske är mer sant. Vi lever så länge vi lär. En hel del studier och forskning visar också på det, att så länge vi är villiga att lära oss, är nyfikna och öppna för nya inputs och upplevelser,
så utvecklas vår hjärna, vår kropp. Vi lever längre när vi är villiga att lära oss. Så personlig utveckling är nummer 5. När vi engagerar oss i personlig utveckling så börjar vi känna en större meningsfullhet i livet. Nummer 6, den slutgiltiga behovet som vi alla drivs av, eller som vissa av oss väljer att drivas av, är bidragandet, att ge tillbaka till världen. Så när vi liksom säkerställt att vi har våra grundbehov uppfyllda, så har vi möjlighet att flytta oss in i någonting, att fokusera på personlig utveckling, bli mer av den jag redan är och slutligen hitta ett sätt att dela med mig av den jag är. Det skapar i regel meningsfullhet och sann glädje. En meningsfullhet och en glädje som inte är bedömd av externa ting. Utan när vi fokuserar på de interna drivkrafterna. Det som verkligen, verkligen uppfyller mig. Det som ger mig en sann och hållbar lycka. Vi alla människor drivs av de här behoven och det här är våra drivkrafter. Det är det här som oavsett vad vi än tar oss för, så är det för att tillmötesgå de här behoven. Man kan säga att vi alla har i regel 2 lite extra starka utav de här behoven. Några utav de här behoven är lite särskilt starka för vissa av oss. Alltså man kan ha, för någon kan signifikans och tillhörande vara de starkaste. Eller signifikans och försäkran vara de starkaste. Och då pratar jag inte om de behov som är starkast ur ett intellektuellt perspektiv, utan jag pratar om de som är starkast för oss ur ett operationellt perspektiv. Alltså om jag var en fluga på väggen under 7 dagar och förföljde dig, skulle jag då se? Vad skulle jag se? Skulle jag se dig dyka upp driven av försäkran och signifikans? Skulle jag se att det spelade störst roll för dig att vara signifikant och att du har försäkran i ditt liv? Alltså det operationella sättet vi dyker upp på i världen. Vilka 2 behov är starkast hos oss då? Ingenting vi gör, gör vi av ondo. Vi gör allt vi gör för att flytta oss iväg från obehag och närmare välbehag. Och våra behov är helt enkelt mänskliga drivkrafter. Så även om en person gör någonting elakt, någonting som jag anser vara elakt eller en grupp människor anser vara elakt. Elakt är bara en etikett. Vad personen i fråga har faktiskt gjort är att tillmötesgå sitt behov. En person som ljuger gör det kanske av anledningen att inte bli exkluderad. Personen vill inte riskera att förlora status, signifikans, förlora kärlek eller omtyckande, tillhörande. Och därför ljuger. Därför förvränger den personen sanningen. För den måste tillmötesgå sitt behov. Den har alltså inte gjort det för att den är generellt sett en ond eller mörk människa. Utan det handlar inte om en mörk själ eller att man är en sämre människa. Helt enkelt att vi har ett mänskligt behov som driver oss. Och om jag är så osäker på att den här sanningen, om jag tror att den här sanningen kommer leda till en exkludering av mig från den här gruppen, eller jag förlorar status om den här sanningen kommer fram, ja, men då är jag också ganska villig att skydda det. Jag är villig att göra någonting åt det för att det scenariot inte ska inträffa. Så om du vill ta reda lite på, om du vill lära känna dig själv en aning bättre, fundera över de här 6 behoven, de grundläggande behoven, och fundera över vilka 2 du tror är operationellt starkast hos dig. Om man förföljde dig, kikade lite på dig under ett par dagar, vad skulle du tro att man ser främst att du uppfyller hos dig? Vilka 2 behov driver för det mesta dina beslut och dina handlingar? När vi vet vad som verkligen driver oss, så får vi en insikt om vem vi är, men också hur vi skulle kunna skapa ett annat resultat, en annan framtid kanske. Så, för i dagsläget, för det här tillfället, så räcker det många gånger att bara ha fokus och insikt om våra mänskliga behoven som driver oss och vilka 2 som är starkast hos oss.
Och bara ha med sig insikten om att egentligen är ingen människa ond. Vi alla drivs av samma drivkrafter. Vi har bara lärt oss att tillmötesgå eller att uppfylla de behoven på olika sätt. Och det är en diskussion värd att ha lite längre fram. Den här sammankopplingen vi gjort i hur vi uppfyller våra behov. Vi kan uppfylla våra behov på ett konstruktivt eller destruktivt sätt. Men mer om det i framtiden. Så, jag hoppas att det här var en aning värdefullt och kanske får du lite större insikt om dig själv och eller andra människor i din närhet. Om du har några frågor och funderingar, tveka aldrig att höra av dig till mig, skriv i kommentarerna eller bara dra iväg ett mail. Bra, jag hoppas vi hörs och ses inom kort.